Välkommen till Junsele. Kyrkklockorna i Junsele kyrka ringer för skräddaren Erik Flodin som idag fyller 100 år. Han flyttade till Västerås för 50 år sedan, så nu ska vi snabbt bege oss till Västerås och vara med om uppvaktningen. Ja, kan man börja denna morgon med någon bättre musik än en sån underbar morgon? Men först så ska han ner till gymmet och träna. Och här får han sällskap av Rolf Fredriksson. Så. Du har ju fått instruktioner av den där instruktören hur man ska använda de olika apparaterna här då. Ja, du är väldigt duktig på det. Du har ju cyklat ju länge, så benmuskler tror jag du har. Jaha, jo, den där känner jag igen också. Den har vi i våra känner ju. Ja. Är det inställd på lagom vikt nu då? Ja. Sträcka ut.
ska jag ta tårna. Oj då. Ja just det, du ska spjärna emot där lite då. Här var ju kinkig så man inte får den i ansiktet. Ja. Jaha, ska du upp med benen också? Eller de åker, jaha, det tar emot. Ja, du hjälper till där på något vis. Ja visst. Men det är för magen. Ställer in så det inte blir för fort här. Det är lagom hastighet. Ja, det är lagom. Ja, det går ju full fart där. Oj, vad är det nu på för ruffet för långt bak? Vad är det nödstopp där, den röda antar jag? Ja, du får hålla igång, annars åker du bakåt. Hur länge brukar du stå så här då? En minut eller en halv? Eller det är lite olika. Jaha. Har du något schema eller du tar lite som det känns? Nej, det har jag inte. Allt efter du just har. Ja, jo, men det är ju det. Ja, men då har du fått upp lite flås tror jag. Ja, då sitter du nu, är det lagom? Ja, och jag har lite olika program här med. Nu cyklar du 23 km i timmen, det var väldigt. Ja. Ja, just det. 0,1 kilo, det är väldigt avancerat kan man göra det. Ja, man kan mäta hjärtslag och det ena med det andra. Nu, ja. Oj, nu har du cyklat nästan en halv kilometer som det verkar här. Det är nog bra. Ska vi se. Så ja. Och så just det. Har du så du sa det där? Och kommer du? Ja, se där, det går galant. Gick galant. Ja, ja. Ja, då har du provat på lite idag. Och så ska vi ta armbågarna. Det borta med. Jaså, jaha. Ja, ta det lugnt så du har balansen här när du... Jaha. Vill du ha den andra också eller du gör på en? Ja, ja du ska ha den också. Så, där, just det. Och sträcker ut, ja ja. Då blir det bra för armbågarna, är det det? Ja. Ja. Hur längre fram? Mer av motstånd. Jaha. Thank you.
Jaha, då var det gjort. Nu väntar lunchen, säger Erik och pustar ut lite innan han går upp till matsalen. Efter att Erik ätit sin lunch kopplar han av med musik från Ådalen. Månsken över Ångermanälven. Ja, då somnar han så gott.
Ett glas vatten kanske vi vill ha. Du vill ha socker och grädde till? Nej, inte grädde. Men socker? Ja, det beror på. Vad beror det på? Om det finns? Du har ju så mycket doppa. Ja. Ja, jag använder allt. Nu sitter vi här med ett fint brev och telegram undertecknat av Carl Gustav och Silvia. 100 år idag, hur känns det? Det känns bra. Det känns som det vore bara 40. 40? Ja. Ja, jag vet att du är energisk och går på gym och tränar. Ja, man måste ju hålla igång. Men hur, när du tänker tillbaka 1918, vad har du för minnen? Vad tänker du på, Junsele eller... När du var liten och gick i, började skolan, hur var Junsele då? Det var ju, ja, vad ska jag säga, det var stort för mig. Det var i Lillegårdsskolan jag började. Det var långt att gå. Jag hade en sällskap med Andersson, Hilma Andersson heter systern, som var lite äldre än mig. Ni bodde ganska enkelt på Kyrkberget. Idag ser det ut som väldigt små stugor. Ja, det är gamla kyrkstugor. Och brännarna hade bott i dem. Det var Salmon Andersson som ägde den stugan vi bodde i. Ja. Och den var primitiv. Oj. Jag förstår inte att de orkade. De fick dra vatten nerifrån åkern. Det fanns inte vatten där uppe heller. Det fick man gå och bära i spann. Och hinka. Ja, eller en tunna vi drog på en släde. Och upp för backen och alltihopa. Så det var en... Men så flyttade vi ner till samhället 26. Och där var det ju en nybyggt hus då, som pappa hade. Ja. 26 flyttade ni in i ett hus mitt i samhället i Junsele. Ja. Nu kan vi se, nu kommer det flera gäster här. Hej, hej. Ska vi bryta och låta gratulanterna komma och gratulera lite här och ja, men nej, ska vi prata på vad gjorde man som liten pojke i Junsele? Ja, det var mycket där. Och det var uppe i berget där det trivdes jag. Klättrade i stenar och en gång hade jag höll jag på att drunkna i en källa där. Det var en tant som var hemma, kommer jag ihåg. Hon satt och tröstade mig då. Och sen vet jag, din morfar hörde till de här värmlänningarna som här kom flyttandes upp till Ångermanland när man skulle börja med skogsbruk och skogsindustri. Och med honom var du ute och fiska och du tyckte om Rudolf. Ja, han var trevlig. Mycket. Så det, ja, jag fick följa med på allt möjligt. Och du säger värmlänningarna, han var värmlänning och han var lite... Kunde berätta historier och hade ett annat humör än en del av de gamla Junseleborna. Ja, det var ju blandningen av alla möjliga människor. Det kom ju mycket värmlänningar lite upp i början av skogsavverkningarna. Så det var ju inflyttade människor till största delen. Och på den tiden, sen så fick du, som äldste son gick du i lära hos din pappa som var skräddare och du blev skräddare. Men det var ett Junsele som var...
expansivt, det växte, det hände saker. Ja, det växte ju i flera omgångar. Först skogen kom ju till och sen kom ju då det här med kraftverken. De byggde ut och det kom ju in massor av människor som bodde i Junsele då i flera år. Och det kom människor flyttandes från andra delar av landet till Junsele. Så, ja, så man, det var inte som idag avfolkningsbygd, som, det är inte den känslan. Nej, då var det inflyttning istället. Och det var räckte några år. Och under tiden när de var verksamma där uppe, då kom vi ju hem igen. Jag hade ju varit ute och flängt och hade gift med Margot. Och vi kom till Junsele då. Och jag startade ju en affär också då och ja, tjänade bra med pengar, får jag säga. För det var bara att sälja. Ta hem och sälj, ta hem och sälj. Men så tog det ju slut. Kraftverken var färdiga, folk flyttade ifrån. Och det gjorde vi med. Vi sålde ut affären på 2 dagar. Vi hyrde Folkets park, stora lokal. Och fraktade upp bara hela lagret jag hade. Och bara sålde till billigt pris förstås. Men jag ansåg det bättre att få bli kvitt det hela. Även om... Innan det så hade du arrangerat mannekänguppvisningar och du och Margot, ni var mannekängen tillsammans med väldigt, och det hade ni det som var ett högsta modet. Ja, visst. Och skräddarsytt var det. Jag sydde en påsklänning heter den. Jag såg att den visades i Paris först. Det var bilder av Arnsson ska göra en visning. Alltså den var som en påse. Den var upphängd inuti och var dubbelt fall på. Väldigt elegant klänning som Argot mannekängade i. Ja. Och då hängde Junsele med i Parismordet. Ja. Jonas Högberg stod där framme och var konferenser också. Och jag kom in som en dam ifrån Paris och hälsade på honom. Och han, ja. Du hade klätt ut dig i damkläder där. Ja. Du var väldigt mycket engagerad i alla möjliga teaterpjäser, Barnens dagtåg och en massa jippon. Ja. Jag såg det, du var utklädd till familjen Flinta som stenåldersman. Och... Ja, jo då, det var allt möjligt. Det var ju årliga fester på Nipan då, mycket folk var det. Och skulle alltid vara ett festtåg genom samhället. Och det där fick jag ju uppdrag att organisera och vara med. Ja, det blev så. Och det här med teater och engagera sig i kultur och teater, det har du hållit på med här i Västerås också vet jag. Men det, ja. Hur kom det sig att du kom in i det? Vad har det gett? Det var väl, tror jag, att jag var så väldigt blyg som liten. Och teatern gjorde att man blev en annan människa. När man stod där framme på scen kunde man... Ja, man kunde få hjälp med och både tala och annat. Så det var väl, tror jag, anledningen. Och sen har du var mycket skådespeleri i Junsele har jag sett här. Ni spelar Shakespeare och komedier om vartannat. Ja, jag hade en skolklass som var alla möjliga åldrar i. Som var med i Shakespeares En midsommarnas dröm. Den spelade de upp. Men det var en högstadieklass då motsvarande det realskolan? Ja, det var både högstadie och som mellan också. Aha. Och de lärde sig replikerna, lärde sig röra sig. Så att mammorna kom och frågade efteråt vad jag hade gjort med ungarna. De kunde ju tala och röra sig sådär. Så att det var väldigt roligt. Men sen måste vi säga att du var i politik. Då, på den tiden var ju Junsele en egen kommun. Och då blev du fritidsnämndens ordförande efter att du hade hållit på med massa teater och fick engagera dig för att få turism till Junsele. Ja. Vad var det du sen ville driva? Vad satsade du på? Vi satsade på camping. Uppe vid djurparken, att ja, det skulle vara camping. Ja. Campingblåsa. Och sen kom jag in i politiken också i och med att jag var ordförande i fritidsnämnden. Och jag kom in i bråket då. Det stora partiet blev 2.
Socialdemokraterna som var starka i Junsele splittrade. Ja. Så det var, och det tyckte inte du om, att det var så mycket splittring mellan olika falanger och byar och personer? Nej, utan jag tänkte att de bråkade, alla människor var ju kritiska mot det där. Men ingen vågade ta i det, vågade reta som med någon av dem. Så jag tänkte att här ska jag ta tag i det i alla fall. Så jag ringde landshövdingen då när han var tillsatt. Samma dag som han skulle dit i reda tjänst. Telefonisten sa att nej, han är inte i arbete. Jo, det är han visste. Jag läser tidningen här, det står här. Ja, jag väntar då. Så då kom han och kutade i telefon. Och jag började tala om att jag är med i politiken lite grann och jag finner det så omöjligt att lägga fram ett ärende. Den ena säger ja, den andra säger nej och ja varannan gång. Vilket gjorde att det var omöjligt att få igenom. Det var bra det, sa han. Så att, och så spelade han in det, så han hade det på inspelning också. Då kallade han ner två stycken ifrån var halva och enade dem. Fick komma ner till hans hövdingen då, i Härnösand. Och på den tiden var det lite nytt med det här som man då kallar AMS-bidrag och sånt där. Och då hörde du till dem som åkte från Junsele till Länsstyrelsen och ner till Stockholm och AMS och Jordbruksdepartementet. För att få de här bidragen för att kunna bygga campingbyn och badplats och andra turistgrejer. Ja, så allt vi gjorde nu hade vi pengar ifrån staten. Ja. Annars hade vi inte fått något. Nej. Så det gick vart till dubbel inkomst för kommunen. Dels fick de jobb och så betalade de skatt och så har de fått pengar. Jo då. Men det var en del som var skeptiska och tyckte att det med turism var inte så mycket att tjäna pengar på. Men nej. Det var inte något bra jordmål för turism där uppe. Och är väl inte fortfarande, tror jag. Du gjorde så här lite kontroversiella uttalanden, såg jag i tidningar, att man måste få folk att gilla blötmyrar och myggor. Ja. Ibland gillar du att spetsa till det. Ja, här måste vi tyvärr bryta för det står fullt med gäster som vill hylla Erik på sin 100-årsdag. Här kommer vi. Titta hit. Bra. Han leva, ja må han leva. Ja må han leva många lyckliga år. Ja visst ska han leva, ja visst ska han leva. Ja visst ska han leva många lyckliga år. Och ett fyrfaldigt leve till för Erik, han lever. Hurra, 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 hurra! Skål Erik, tack för att vi får komma. Skål och tack ska ni ha. Ja, ja. Fredrik kanske fyller på lite rätt. Och ja. Förkortningen då. Så även om han var emot, han tyckte att hans barn bara skulle ha ett namn som Erik och Greta och Maria och Britt, så hade han själv två namn. Ja. Nej, men som ni ser där, så de var ju födda på 1890-talet och så. Och jag frågade var du var född någonstans, för på den tiden var det ju inte tal om BB, och du trodde nog att det var i huset på Möre där din mormor och morfar bodde, och då kom ju barnmorskan som fanns i varje by, kom ju dit då. Visst var det på det viset, Erik? Ja, för vi har det på andra allt, ser vi då, där har vi ju då Helena och Rudolf. Så det, och ni ser, hon dog 1918. Mm. Och hon hade ju mormor var ju en stor syskonskara. De var ju, om inte 13, så var de 8, 9. Och Helena dog ju
Men det gör jag. Ture var ju din morbror, men ni var ju nästan jämngamla. Ja. Och sen då, jag kom ner från Årdalsliden, det är lite längre ner ute med Ångermanälven där. Och han var ju någon torp. Och de som gick lite illa och sådär, då var det ju inte tal om att jobba i skogen med hårt skogsarbete eller vara bonde på ett, utan då blev det ju skräddar. Sysslan blev ju aktuellt för honom. Och riktigt, och då bläddrar vi på. Och då ser vi när Erik har blivit lite större här. Till vänster så är han hos... Och där är du väl ett par år då, va? Ja. Jag har en... För hon var tvätterska i Åre. På den tiden. På något turisthotell eller något? Ja, på ett turisthotell. Ja. Och på somrarna så gick det ner i hastighet, så hon hade ledigt då, Stina. Ja, och nu... När ni ser den övre bilden där ni ser de sitter på något stenblock, så är det Erik till vänster och så är det Maria då, som var Göstas fru. Och så bilden där under så ser ni den här, den äldre damen där i svart klänning till höger, det är Beda, man fast det är Beda som är på bilden där. Det är Erik. Och vid hans fötter så sitter väl Maria och så är det Sven, pappan till Marie och Anders. Och sen till vänster så är det mormor Hulda. Hon är väl piga då, va? Ja. Och hon håller mamma Greta, som är väl max ett år där då, i famnen. Ja.